en krona. Nästa. Come on. Då kör vi random igen. Gjorde du inte det, eller? Det är så random, ja. Då fick jag Mario där. Ja, jag fick... Nej, jag fick han. Han är snabb, han är bra. Watch it! Nu kommer jag inte ihåg Sky. Ta den där så blir det bra. Shit, vi ska väl upp där eller? Det är inte bara något speciellt här. Ska vi inte in där i boxen? Nej men, vad gör du? Varför gör du sådär? Ska vi inte in i boxen? Ska money, money! Jag kommer inte ihåg hur vi gjorde det här nu. Var ska vi nu, sa du? Boxen? Ja, antar jag. Va? Stämplen då? Ja, var är den då? Jag vet inte. Har du gått förbi den? Nej. Nej, det har vi inte. Jag tror inte det. Ser inte den här? Ska du ta stjärnan då? Så var den skyldigaste mig. Nej, jag vill inte ta stjärnan. Jag måste skaffa en kamera så vi kan spela in. Christians snikreaktioner han inte visar. Yeah! Åh, du släppte ut. Hur många liv har vi? Jag vet inte, jag har inte förlorat så många så vi har rätt bra. Nej, du har skött den här.